Hej, idag ska vi prata Filipperbrevet. Glädje i Jesus. Paulus brev till församlingen i Filippi. Filipperbrevet skrevs av aposteln Paulus. Han skrev brevet när han satt i fängelse, men ändå var han glad. Han skrev till sina vänner i staden Filippi som älskade Jesus. Glädje även när det är svårt. Paulus berättade att riktig glädje kommer från Jesus, inte från allt som är lätt och perfekt. Han säger, glädje är alltid i Herren. Filipperbrevet kapitel 4, vers 4. Det betyder, vi kan vara glada för att Jesus är med oss, även när vi är ledsna eller rädda. Tänk som Jesus. Paulus berättar att Jesus var Guds son, men valde att bli människa. Han var ödmjuk. Han älskade andra mer än sig själv. Paulus säger, låt ett sinnelag råda hos er som också fanns hos Kristus Jesus. Filipperbrevet kapitel 2, vers 5. Det betyder, försök vara snäll, hjälp andra, tänk inte bara på dig själv, hjälp att älska varandra. Paulus uppmuntrar barn och vuxna att inte bråka, inte klaga hela tiden. Var ljus i världen. När vi är snälla, hjälpsamma och förlåtande visar vi hur Jesus är. Be istället för att oroa dig. Paulus säger, bekymra er inte för något, utan be till Gud. Filipperbrevet kapitel 4, vers 6. När vi är oroliga kan vi be till Gud, tacka honom, lita på att han hjälper oss. Då fyller Gud oss med frid på hjärtat. Gud ger styrka. Ett av de mest kända orden i Filipperbrevet är, allt förmår jag genom honom som ger mig kraft. Filipperbrevet kapitel 4, vers 13. Det betyder, när något är svårt, när vi är rädda, när vi inte orkar, Jesus ger oss kraft. Vad lär vi oss av Filipperbrevet? Glädje kommer från Jesus. Jesus vill att vi ska vara ödmjuka, snälla. Be istället för att oroa dig. Gud är alltid med dig. Du är aldrig ensam. Vem skrev brevet? Var skrev Paulus boken? Vi ska fråga några frågor nu. Och ni får räcka upp handen om ni vill svara. Vem skrev brevet? Simon. Direkt. Vart skrev Paulus boken? Vart skrev Paulus boken? Vart skrev Paulus boken? Simon? Rätt svar. Vad heter den boken som Paulus skrev? Bibeln. Det är inte exakt. Det är samma. Det var inte exakt det svaret, men det var ändå... Simon? Det är inte exakt det. Det är inte exakt det jag tänkte, men det var det. Ja, du klarade det. Nu har vi en extra fråga här. Vart låg fängelset som Paulus var fängslad i? Vart låg fängelset som Paulus var fängslad i?
Simon?